Nu är ni med. Genom initiativ till projektet Bobra i Klippan i Klippans kommun har årets klippa verkligen utmärkt sig. Att främja samskapande över verksamhetsgränserna. Att ha med alla olika förvaltningar och samarbetspartner på tåget är inte helt enkelt. Men med ett gediget bakgrundsarbete och målfokus har projektet lyckats med detta. Årets klippa 2023 tilldelas Kajsa Johansson, som genom Bobra i Klippans kommun utvecklat ett kreativt och modigt arbetssätt. För Kajsa och bo bra i Klippan och det fina arbetet som du har igångsatt och som vi kommer att fortsätta med. Mm. Stort!